Hallå allihopa, iSwedishVirus här och som ni ser så avslutar jag videon precis. Eller jag började den här videon precis där jag avslutade min förra video. Så säger man. Men i förra videon så höll vi ju på med sidouppdrag och det ska vi fortsätta med nu. Och jag tänker att vi åker hit och försöker hjälpa Barry med de andra drogerna. Vilket är inte direkt vad jag tycker att Franklin borde göra nu, men varför inte, varför inte? Jag har ju lite fler sidouppdrag att göra sen som sagt, så vi ska se hur det går. Jag vet inte om jag kommer kunna... ta det lugnt Franklin, det är faktiskt du som kör väldigt konstigt. Oj! Okej. Vad var det jag tänkte säga? Jo, jag tänkte säga att vi får se hur lång tid det tar att klara ut alla sidouppdrag. Okej, det där var mitt fel, 100%. Tror inte vi kan klara alla Franklin sidouppdrag i denna video. Kanske behöver vara en till video. Sen har vi ju som sagt Trevor som har väldigt många sidouppdrag. Oh, jäklar. Kunde gått mycket bättre. Här är min bil tydligen. Ja, en polisstation så jag kanske ska kliva ut ur den stulna bilen. Så ni menar, min bil är här inne. Intressant. Se där. Om det är så eller om det inte är så. Okej, en pantan. Ha? Det här är inte någon av mina bilar, eller hur? Nej, det här är inte alls. Men det är en fin liten bil i alla fall. Kostade 250 dollar att få ut dem, så... det är helt okej. Tycker jag är rimligt pris. Oh, okej. Okay. Inte det här Michaels bil? Nej, det kanske inte. Det kunde gått illa. Kom igen. Nej, ja, förlåt. Oj, ursäkta. Ursäkta. All right. Så där har vi. Oj, jag kollade på minikartan. Förlåt. Eller min GPS. Okej, okay, ska det tydligen finnas lite droger här? Skulle inte förvåna mig om det var där nere någonstans. Det där är en bil här nere. Kanske åker helt fel där. Vi får se. Är det här något? Nej, okej, okay, det var ingenting tydligen. Oh, all right, åker vi upp igen. Jag tänkte att den är kanske man lämnar en bil med droger i, men tydligen inte. För att det är ju såklart här inne. Okej, okay. God dag herrar, jag åker ut härifrån. Och jag åker in här istället. Är det någon av dessa bilar? Okej. Okay. Who is this? The fool running around after you. I found the truck you wanted. Oh, good, good. Now hurry. I need it in Vespucci in the next couple of hours. And watch yourself. I hear the cops have been snooping around over there. Oh, boy. Kul. Ellen, god dag herrar. Jag ska bara ha den här lastbilen. Inga problem. God dag, god dag. God dag. Ska bara ta den här. Det är en kompisbil. Så jag ska bara hoppa in här och... Så där, jätte... Farväl, trevliga herrar. Så, nu kan jag bara... Var ju inga poliser här? What? Oh. Det är då jag åker ner här snabbt så att de inte ser vart jag åkte.
nu blev de förvirrade och tänkte, vart åkte han? Det var ju märkligt, han bara försvann. Han är som Batman. Okej, kanske. Vi stannar här. What? Come on. How fucking slow is this thing? Ha det lugnt, Franklin. Oh boy. Ofta han... Okej, bra. Jag tänkte säga det ofta. Hoppas han inte ser mig. Kan jag inte backa här? Vad är det för något? Yes. Sådär, underbart. Det där var ju mycket enklare än vad jag trodde. Ja, såklart så säger jag det. Så åker jag ner här. Ja, att jag ska upp här. Okej. Okay. Inga problem. Jag åkte bara lite vilsa. Sådär. Okej, tid. Oj, har jag... Jag såg inte att jag hade... Det här var tidsbegränsat. Men det är lugnt, det är lugnt. Vi kommer nog att hinna dit. Gott om tid, eller hur? Oj, det var ganska långt härifrån, så jag tar tillbaka det jag nyss sa. Gasen är botten, damer och herrar. Sluta och kör, helt enkelt. Nu är vägen. Sådär. Okej. Nu vill jag inte krocka. Oj, förlåt. Jag sa att jag inte vill krocka, så krockar jag såklart. Typiskt. Okej. Nu börjar jag faktiskt svettas lite här. 1 minut och 12 sekunder. Oh boy. Det där var en liten bil. Liten bil. Glömt vad de heter. Men det är lugnt. Damn, I gotta get the fuck on. Ja, Franklin. Men du är ju... Åh, nej! 40 sekunder! Kommer jag hinna det här? Jag är lite nervös att jag inte kommer hinna. Holy, det verkar vara väldigt långt kvar. Finns ingen genväg vi kan ta, vad är detta för något? Jag tror inte jag kommer hinna. Åh, nej! Jag tror inte jag kommer hinna. Gasen i botten, Franklin! Kör! Som du aldrig kört förut. Jag kommer inte hinna. Wow. Jag kommer failas. Oh. Jag är ju nästan där! Spel! Have mercy on me! Jag är precis där. So close. Yet so far away. Nej! Okej, fortsätt igen. Eller försök igen. Okej, så vi är här igen. Shit, motherfuckers had eyes on the plate. Okej, men nu var vi kör. Så vi försöker hålla oss på vägen. Men sen så kör vi ner här. Och så gömmer vi oss här. Come on! How fucking slow is this thing? Hur? Såg de mig? Hur har ni en... Okej, det är nog... Jag tappar bort dem här inne. Okej, radio, tyst! Okej. Det är lugnt, jag stannar här. Ta det lugnt. Oh boy. De kommer hitta mig, eller hur? Kanske inte. Kom igen! Stjärnor, gå bort! Jag har en tid att passa. Nej. Okej, bra. Jag måste ju komma ut härifrån. Varför åkte jag hit för? Okej.
Okej, nu ska vi inte krocka någonting. Hör du det, Franklin? Vi ska inte krocka en enda gång. Det ska gå smidigt. Och så kommer vi att hinna i tid. Definitivt. Ursäkta. Ah, det känns som att jag är ännu längre bort nu än förra gången. Nej. Ursäkta. Jag måste förbi här. Eller inte, det här är nog... Vi var nog lite närmare denna gång. 1:47, okej, det här bör vi ju hinna. Här bör vi hinna. Jo, absolut. Förra gången var vi här med typ 40 sekunder kvar, nu är vi här med 1:30 kvar. Här hinner vi. Lugnt. Ja, vi ska inte köra på någon. Okay. Sådär ja. 1:20 kvar. Ja, det här hinner vi. Det var ju typ här jag förlorade förra gången. Oops. Ja, 1 minut kvar. Ja, det här hinner vi. Jag tror jag var exakt här när jag förlorade förra gången. Ta det lugnt, Franklin. Vi är precis här nästan. Ja, i samma ställe. Ja, såklart det. Exit the truck. Wow, Franklin, behöver vi inte ta fram med vapnet. Is that my pizza? Hell no, fool, it's me. I'm here. Oh, well done. Hey, a true crusader for civil liberties. Were you followed? Follow? Man, that's an understatement. But look, don't trip out. We good. Now look, man, won't you come down and check this? I got shit to do, man. Yeah, well, I'll send someone when I know it's clear, okay? Can't be too careful, and I'm dealing with some composting issues. This is a bad burrito. Shit, whatever, man. Okay. But that's more information than I need. Okay, leave the area. Okay, råkar inte ha någon bil här. Alright. Kanske kan ta en taxi till nästa uppdrag. Beverly, igen! Den... Franklin, jag vet inte hur du hamnade... tillsammans med den konstiga apparatin, men ett till uppdrag antar jag. Hey, can I get a cab? Stay where you are. I got a driver right around the corner. All right, thanks. Okej. Right. Taxi. Will do. Ah, just det, jag har det markerat. Taxi, där, taxi! Taxi! Vi ska till en paparazzi och ta olagliga bilder av folk. Igen. Ursäkta, vart är han? Här nere. Är han i containern? Oh my god. Motherfucker, would you stop doing this shit? Oh, it's you. Hey, how's it going, homie? Yeah. Hey, you seem incredible lately. Yeah, Trevor Phillips, but I doubt if you want a picture of him. Oh, wait. Wasn't he in the men's room? Nah. Oh, shit, I gotta tell you. This is unbelievable. Ah, crap, that hurt. Man, you're not gonna believe this. They wanna do a reality series about me. Cool. Yeah, it's true, man. I'm gonna be big. I'm gonna be huge, right? Okay. It's all about the incredibly glamorous life I lead, huh? Good. Yeah, boy. Oh, yeah, boy. Cringe. You know what I'm doing? I'm gonna need somebody else to take some shots for me. Nah, I'm cool on that, dog. Oh, come on, dude. Come on, homie. All right, look. Just if you get a chance, right? I mean, there's no rush. Okay. Oh, and what I'll do is I'll send you a list of names and some links so you can see who they are, right? Yeah, whatever, man. All right. Hey, you know, and I promise you, fame won't change me one bit. Yeah, I was afraid you would say that. I'm good. I'm okay. Wow, everything's good.
All right. Jag har ingen aning om vad som ni känner, men vi säger så. Ursäkta, jag behöver inte den bilen. Över den här bilen. Och då tar vi väl ett annat uppdrag. Hit. Det är lugnt. Jag kan swisha dig pengar om du behöver det. Det är en ny bil. Jag har ju gott om pengar. Bara 27 miljoner att spendera. Alltså, det, jag tror jag sa det i förra episoden, men vad? Det är typ 280 miljoner kronor, tror jag. Det är ju äckligt mycket pengar. Man spenderar ju inte så mycket under en livstid. Eller ja, såvida man inte köper typ 5 hus i Hollywood och x antal båtar och bilar och vad som helst. Men ingen normal person gör sånt. Så det är... usch. Usch vad mycket pengar det är. Alright, wow. Ursäkta. Det kunde gå till. Och det där kan också gå till. Känner för lite första person. Det blir trevligt. Så vänster upp här. Okej, det där gick bra ändå. Det här gick inte lika bra. Men det kunde gått bra. Alright, söker vi upp här. Kör på fel sida, men det är lugnt. Med lugnt så menar jag att det inte alls är lugnt. Okej. Så, oj! En hund. Vad vill du för något? Hello, boy. What's that? You said a man is stuck in a tree. And he needs my help? Part of you would rather leave him there because he's a bit of a dick. But you're doing your civic duty. Okay, shit, show me. Sen när blev du en... The Dog Whisperer. Okej. Okay. Det är lugnt antar jag. Följ efter hunden. Whoa. Ta lugnt. I've officially lost my damn mind. Yep. Det är precis vad du har, Franklin. He just jumped out of a fucking helicopter. His parachute failed to open. And now you kind of wish he'd missed a tree. But morality is a human construct and you are not hardwired to think that way? I can't believe I'm getting smart talked by a fucking dog. Jag kan inte förstå att du förstår hunden. Wait, you talking about my kind of bitches or yours? This shit is getting weird now, man. Franklin, hur mycket droger har du tagit? Säker på att du inte tog ett smakprov av dem vi hämtade upp förut. Vad är det som händer? Boy. Man, you wasn't wrong. Look at this fool. Hur? Okej. Can you help a brother out? Jag antar det. Hur gick det här till? You mind give me a hand here? Man, that's a cool ass dog you got, homie. What dog? That dog that saved your ass, man. Dude, I have no idea what Franklin, you're doing. Hur mycket droger har du tagit? Hello. When you got a moment. Oh, nej. Oh. Oh man, that was wild. Woo! See, I'm not an adrenaline junkie. I'm a control junkie. Okay. Yeah, that parachuting is intense, man. And hey, if along the way I figure out what it means to be alive, well then, let's just make this a little spiritual and say I'm on a thought journey. Shit, nothing helps me think clearly like shitting myself while I'm heading towards a certain death, man. Then you're up for it. Not really, dog. Shit, I respect gravity. Oh, I knew you were a pussy. Come on. It's safe, I promise you. Safer than driving a car. The only way it's safer is if you drive a car out of a fucking airplane. Come on, let's go! Oh, boy. Seriöst, Franklin. Hur mycket droger har du tagit? Bort den här hunden. Oh, boy.
Ja, jag skulle aldrig säga att... Var kom den helikoptern ifrån? Det är precis vad du måste lära dig, Franklin. Ja, det här skulle jag ju aldrig göra. Varför kunde du inte sagt det innan jag gick till öppningen? Jag skulle aldrig göra det här på riktigt. Nej, de är inte igång, inte alls. Nope. Nej, som sagt, där tror jag min grannskor skulle aldrig... Nej, skydiving och bungee jumping där. Nope. Där går min gräns. Usch, aldrig. Det är... Franklin, hur mycket droger har du tagit? Frågat 5 gånger och har inte fått ett svar ännu. Den här konversationen har spårat ut, känner jag. Ja, den går inte på spåret i alla fall. Det är en väldigt bra fråga, Franklin. Hur högt upp ska vi? Det här är det högsta. Meningen är att jag ska hoppa. Det står ju press A to skip journey. Meningen är att jag ska hoppa eller stiger vi fortfarande? Jag tror vi stiger fortfarande. Eller? Vad händer om jag trycker på A? Åh nej. Okej. Alright. Use R to look and press jump. Varför gör du det här, Franklin? Oh boy.
Oh, shit! Yeah, baby! Ah, we're docking on that summit! Brakes are open, slamming home! What? Stop talking in pussy metaphors! Don't you see the bikes yet? Bikes? You didn't mention no fucking bikes! Okay. Next surprise, Kimosabe! Let's okay. Run birthday when you hang out with the El Dominator! Okay, vänta. Press Alt, change direction, LB to sharp turns, prefer. Hold LB and LB for precision landing. Precision landing? Oh boy, oh. Hey, so about that training! Ditch parachute, vad skulle jag göra? Ta det lugnt Franklin, vi får bara cirkla omkring här lite. Oh boy, jag öppnade min fallskärm. This shit is insane! Där. Oh, vänta, det här blir perfekt. Det här blir perfekt. Oh. Kom han ifrån? Ska vi cykla? Ah, just det, han sa ju det. Oh, okej. Okay. Det där är bra. Han sprang på mig! Det, eller... Okej, okay, det var en dålig ursäkt. Nej, men lägg av. Aha, okej. Okay. Well. Anta, vi får göra det här igen. Okej. Okay. Vi öppnar den precis. Vänta. Nu. Springer jag till cyklarna före. Okej. Vad hände? Bugga spelet. What's with the early squirt, dude? Dial it back. Hey, wait for me. Nej. Åh. Vad händer? Åh, jag gillar inte att cykla när jag fuckar. Hur bromsar man? Hur? Ursäkta, hur? Okej. Jag ska vara helt ärlig, det spelar ingen roll om jag förlorar på detta. Jag vet inte ens om man kan förlora. Men... Abandoned race? Det är så, riktigt så var det ju inte. Okej. Vet du vad, jag tänker ta det lugnt. Jag vet inte vad det var, men det är väl säkert för att jag är nervös. Jag tänker ta det lugnt. Tänker ta det lugnt, tänker cykla lugnt. Min egna takt. Tänk inte falla för... Well... Tänk inte falla, punkt. Men... Han får gärna vinna om han vill. Om han vill det. Tycker det är så viktigt. Okej. Alright. Inte igen. Oh my god, dude. Är du seriös?
Nej, jag har inte övergett racet. Det är för att det är inte dum... okej. Vad var det där för något? Kan du... vara tyst? Alright. Varför var det... okej. Jag vill nog inte veta. Jag förstår inte att cykla ska vara så svårt i det här spelet. Helt enkelt i verkligheten, men här är... okej, nu... sådär! Fint! Äntligen! Lägg av! Nej! Franklin, kom igen! Kom igen! Sådär, ja, fint. Okej, bra. Phew, det här hade varit jobbigt. Hur bromsar man? Är det... nej, det är inte där man bromsar. All right, jag har ingen aning om vad man bromsar. Men så länge jag inte ramlar så är det helt okej. Nu går jag lite för snabbt här. Nej, det gör jag inte. Okej, verkar ju... wow, vad långt det var. Vad menar du? Okej. Ja. Det är väl kul för dig. Holy. Jag vet inte ens hur man bromsar. Okej. Nu verkar inte vara så mycket. Oh, wow. Jag trodde jag skulle faila där, men det gjorde jag inte. Det är lugnt. Okej, bro. What? Oh, jag är död. Nej, det är jag inte. Okej. Förstår inte hur han... Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Ner hit. Hur är han så snabb? Kom igen nu, Franklin. Jag ser målen igen. Jag kommer nog komma två, tror jag. Åh, vänta. Åh. Ja. Didn't think you were gonna make it, bro. You gotta trust the mountain, trust the material, and foremost, trust yourself. Pushing out is what is gonna get you knocked out. Yeah, whatever. But me being a fucking idiot is gonna get me killed. Yep. Listen, meet me by the airport for life lesson numero doso. Yeah, I'm good. I am good. Parachuting. Jag tycker inte fallskärmshoppa. Herregud. All right. Jag tror jag kommer att avsluta den här videon här. Så kommer vi börja sen med nästa uppdrag. Beverly, den här killen. Hey homie, I heard a few rumors about the sale of a day. Got for a few opportunities to get some real money. Send over the locations, call me when you get there. Så nu vill han att jag ska fixa papper. Paparazzi bilder åt honom, herregud. Hey, oh. What was that? Hi, Franklin. I'm calling to tell you I'm getting married. Shit, I knew that. I mean, like, tomorrow. Oh, shit, okay. You know, you will find someone, Franklin. But before that, you gotta grow up. I mean, seriously. You didn't want to hang out with Lamar because he was too crazy. But, well, do you really think you moved on from craziness? Look, thanks for the lecture, all right? But listen. I'm happy for you, honestly. I am, man. Man, I'll see you around, all right? Take care of yourself. Vilket bra litet avslut där mellan de två.
Ja, som sagt, det här får vara allt för den här episoden. Så i nästa episod så börjar vi direkt med detta uppdrag. Får se vad det är. Mary Ann. All right. Hoppas att ni gillar den här videon. Glöm inte att ta hand om handhygienen och håll er friska. Och hoppas att ni har en fortsatt trevlig dag. Och så hörs vi senare. Hej då.